Topp 7, V5s fjärde avdelning. Vafa Bil, din bilaffär. Klart. Ett. Två. Kör. Till ledningen två stora Värmland. Där bakom ett Pedra, galopp en bit ner, tre Flammen Stilig uppe som tredje då, fem Raggmunken på dennes utsida, sex Ägenelda som femte, fyra Soting. Två stora Värmland, några längder till, andra resten ett Pedra en bit ner till tredje, fem Raggmunken som fjärde, sex Ägenelda, liten lucka till femte, den fyra Soting. Så ser det ut här i utgången av den första svängen. Några längders ledning upp till 500 meters passeringen för två stora Värmland. Stora Värmland nummer två har travat 500 meter på 32,6. Som andra ett Pedra. Som tredje fem Raggmunken. Tiotalet meter ner till sex Ägenelda. Ytterligare lucka ner till fyra Soting. Sju Rockneravn. Vi har där invändigt nio Vinmin. Bakom sju Rocknerhamn har vi 12 Gällarasken, 10 Lannem Jurid. Men det är två stora Värmland som leder med dryga 1200 meter till mål. Där bakom ett Pedra, fem Raggmunken. Som fjärde sex Ägenelda, bit ner i andra ser vi sju Rocknerhamn. 12 Gällarasken ledande två stora Värmland. Han har travat 1000 meter på 32,1. Då tar fem Raggmunken plats som första häst i andra spår. När vi nu går ut på slutrundan, två stora Värmland med fem Raggmunken på utsidan. Där invändigt ett Pedra lucka ner till sex Ägenelda, sju Rockneravn. Fjärde utvändigt nu för 12 Gällarasken har i sin rygg 10 Lannem Jurid. Fem Raggmunken är på väg att skaffa sig ett litet övertag på två stora Värmland. Då har vi ny ledare här med 700 meter till mål. Fem Raggmunken har tagit över befälet. Par längder ner till två stora Värmland. Där som tredje sex Ägenelda. En bit ner i spåren ser vi 10 Lannem Jurid, 8 Edner. Men det är långt fram till ledande fem Raggmunken. Som nu har 20-talet meter ner till två stora Värmland. 400 meter till mål för ledande fem Raggmunken. Drygar ut till två stora Värmland. Så ser det ut här i utgången av slutsvängen. Strax har vi fem Raggmunken vid upploppets början. Totalt överlägsen. Bra bit ner till två stora Värmland. 10 Lannem Jurid. Fem Raggmunken håller fortsatt ställningarna. Två stora Värmland allt jämt som andra en bit ut i banan. Där har vi 10 Lannem Jurid, 9 Vinmin. Men det är nummer 5. Raggmunken.